Poliscaféet. Nu kan du komma om det. Okej, ja. Hej då. Ska vi prata lite? Och lite kaffe idag, det går fint. Fyra kronor. Tack så mycket. Precis nybryggt. Ja, och det är det. Ja, precis. Det var jättefint. Är det Lena som har byggt bryggt eller? Ja. Jajamän. Tack så mycket. Varsågod.